Baby, baby, why did you do me wrong? Why do you leave me down with this lonely song? Come on, come on back, back when you hey, hey! Linda heter jag och jag är medlem i Västerås Show Chorus och har varit det i 2 år. Jag sjunger bas, vilket i andra körer är ungefär som andra allt. Och anledningen till att jag har valt Västerås Show Chorus, det är för att det är så himla roligt att vara så scenisk och verkligen få komma med ett budskap till de som sitter i publiken. Ja, det är grymt roligt. Hej, jag heter Anna. Jag sjunger i en stämma som heter Lead. Och det har jag gjort sedan 2010, det vill säga 9 år. Jag tycker att det är så roligt att vara med i den här kören därför att vi har sån här gemenskap och vi sjunger låtar som är väldigt glädjefyllda och ger mycket energi både till oss själva och till publiken. Give me a man after midnight, take me through the dark.